Ett pedagogiskt minne. En gång berättade en person för mig på hur många öar staden Stockholm är uppbyggd på. Det här var en så fantastiskt bra kunskap, så jag bara var tvungen att komma ihåg det. Men hur skulle jag få det att fastna i minnet? Nej, inte lim. Nej. Jag beslöt mig för att ha något speciellt att associera talet med. Fjorton öar. Var ligger mig närmast om hjärtat när jag tänker på talet 14? Fotboll. En fotbollsspelare. Kanske en av de största genom tiderna. Cruyff. Johan Cruyff. Han är nummer 14. Så nu glömmer jag aldrig, och kanske inte du heller, att Stockholm är uppbyggt på 14 öar.